Jonathan. Hej. Hej. Trevligt. Mycket. Ja, nu fick jag order om att intervjua familjen. Vilka är vi familjen då? Jo, det är jag. Och jag. Och Borg. Borg. Du ser det. Han står där. Otroligt viktig familj med den. Det är vår lilla gullunge. Vad är ni här? Var ni här? Vad gör ni här? Vad gör ni? Festa, ha kul. Ja, absolut. Det är det vi är här för. Ja.